Kyrkan lyfter miljöfrågan därför att vi tror att Gud har skapat hela världen. Och det handlar om allt levande och allting som inte lever också. Och det innebär att hela världen är Guds angelägenhet, och då måste det vara kyrkans angelägenhet. Och där är ju i vår tid miljöfrågan, det är liksom mitt i centrum av det. Så att det är i högsta grad mitt i det kristna budskapet att bekymra sig om miljön. I kyrkan har det under ganska lång tid funnits någon form av miljömedvetenhet som man har försökt att konkretisera. Här i Linköpings stift, som jag leder till exempel, så har vi en ganska så väl genomarbetad miljöpolicy med mätbara mål och tydlig väg in i framtiden vad det är vi vill. Och det går ner på organisationsnivå naturligtvis och påverkar hur vi använder våra byggnader och hur vi använder vår verksamhet och vilka prioriteringar vi gör. Det som är på gång, det är att det är tydligare arbete i hela kyrkan med att skärpa våra miljöpolicies. I det nya klimatbrevet som Svenska kyrkans biskopar har kommit ut med, där talar vi om klimatneutralitet 2030, att arbeta med det som är målet. Och jag tror att det är en bild av också om hur det är i övriga samhället och hur det bör vara. Att man får en växande insikt i hur viktigt det är att skärpa sina mål. När det handlar om det stora politiska planet så är det naturligtvis en fråga om att man måste hitta tekniska och politiska lösningar, förhandlingslösningar. Men jag tror att det viktigaste, om man får skicka en hälsning, det är att man måste arbeta med sig själv som beslutsfattare och inte ge upp. Sen finns det i allt arbete med klimat och miljö en rättviseaspekt, och det är viktigt att se till att de åtgärder vi prioriterar inte blir sådana åtgärder som i första hand drabbar människor som har det väldigt svårt. Det är redan inbyggt i klimatkrisen att de som drabbas av klimatkrisen, av översvämningar, av fattigdom, av risken att behöva fly, det är inte de som i första hand har orsakat klimatkrisen. Och det måste man ha framför sig, att rättvisan handlar om att de som belastar mest också måste ge tillbaka mest, och de åtgärder som vi vidtar, de måste vara av den karaktären att det inte lägger sten på börda för de som redan idag har det väldigt svårt. Jag tror att vägen till klimaträttvisa framför allt går genom att många röster får höras. För det finns en benägenhet att om vi bara tänker på strukturer och modeller och metoder, då försvinner människorna. Och då tenderar man att prioritera strukturer som gynnar en själv. Men om människorna blir synliga, och människorna som far illa faktiskt får berätta sin egen berättelse, då har det mänskliga hjärtat den karaktären att hos de flesta av oss så börjar det förstå den andres liv. Vi går i den andres skor, så att säga. Och det tror jag alltid är första steget och det viktigaste steget när det gäller klimaträttvisa. Att den andres berättelse blir hörd. Inför framtidens miljöutmaningar så tror jag att det är bra att vända blicken tillbaka och se vilka stora steg som faktiskt har gjorts. Med sopsortering, med vägen till alternativa och förnyelsebara miljökällor, med möjligheten till transporter som bygger på helt andra typer av drivmedel. Tittar vi bara 10 år eller bara 20 år tillbaka så ser vi att det har gjorts enorma framsteg. Och dessutom är det faktiskt så att en hel del av det som är miljösmart visar sig också i längden också vara billigare. Och med de success stories i bakhuvudet så tror jag att vi får lite extra muskler när det gäller att satsa framåt, för då vågar man. Klimatångesten är en viktig indikator på att någonting är fel. Men då gäller det ju att inte stanna i ångesten, utan att använda ångesten till en konstruktiv kraft. Och där har vi det allra viktigaste redskapet i vår mänskliga gemenskap. Att tala med varandra på ett sådant sätt att vi hjälper varandra ur den här förlamningen som ångesten innebär och istället skapar en positiv handlingskraft. Denna värld är så fantastisk. Vår förundran är så stor
att tacksamheten över detta, det är en väldigt, väldigt stark drivkraft, både ur ångesten och framåt in i en handling som hjälper oss ur den situation som vi själva har satt oss i.